Ja, det är roligt. Jag älskar ordvitsen. Ja, det gör jag. Ja. Du, en annan grej som jag vet att ni älskar, det är att tävla. Eller hur? Ja, eller nej. Ni har ju tävlat många gånger i slager. Ja. Mm. Och det ska vi prata om lite senare. Mm. Men nu är det så här, jag sa ju att ni ska få hjälpa mig lite grann i programmet. Och då tänker jag bara så här, vem som ska få börja hjälpa mig sen måste vi ta reda på nu. Så det är en liten harmlös manik. Så Jessica, om du tar i de två handtagen. Du vet att det är ström i den här. Det är lite elektriskt. Jo, det är men lite jag har handsvett, då blir man blöd. Det blir värre då. Ja, den här ska man inte göra i badkaret, Lille. Jag vet att du gillar att bada mycket. Ja. Så, och den då som får stötens, eller jag menar, den som då får... Så, nu ska vi bara sätta på den. Ska du testa lite. Eller? Nej, så här är det. Ja. Ni ska hålla i den nu. Mm. Vänta, jag håller den. Och den som så att säga trycker sist på knappen. Man ska trycka när den ändrar färg. Var ska man trycka? Jaha, här. Där. Ja. Okej. Okay. Vadå ändra färg? Vad är det som ska ändra färg? Titta bara. Ja. Den som i alla fall kommer sist. Förlåt. Den som vinner får hjälpa mig först. Så är det. Vi trycker på här nu. Vad ska jag göra? Nej, det går inte, men jag dör! Nej, men... Det gjorde jätteont, Stefan! Nej, men vi har inte börjat än. Jo, jag fick jättemycket stöt. Vi måste börja. Ni har redan börjat. Nej, men det... Jag fick jättemycket ström. Ska jag trycka när den var eller inte? Vad är, när ska vi trycka? Är men när den blir grön. Vilken? Den här. Ja, när den blir röd. När den blir grön. Jaha. Så. Vem var det så? Det var båda. Det var båda. Ni kan inte göra det här med oss. Vad fina ni är. Jag blir svettig. Jag skulle aldrig göra den. Nej, alltså kände du ont? Ja, nu kände jag. Nu. Mina vänner, vi får ta reda på vem av Jessica och Linda som faktiskt kom sist. Men just nu så koncentrerar vi oss på tvåans bingo. Ja, tack.